Karlsson. Härligt skott! Och vilket mål han gör! Robin Karlsson! Oj, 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 oj! Och här, Celso Borges! Oj, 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 oj! Vilket mål! Det var han som gjorde målet mot Norrköping. Det var han som såg till två mål i rollen mot Ekko och Henken. Och det är han som gör målet mot Helsingborg. Borges vidare till Bahoui. Tidigt skottet från Bahoui! Vilket mål! 1-0 AIK! Och så skjuter han i mål! Ett drömmål av Bahoui! Vad är det för träffar för? AIK här belönar varandra med passningar och det där är från Basi! Otroligt snyggt! Han vänder ut och in på Norrköpings försvaret! Kommer lyftningen mot Bojton. Den på växlar perfekt och vilken passning till Stefanelli! Nej, Bojtons passning, vad är det där för någonting? Ja, det är underbart! Vilken känsla han visar upp genom Gojton när han frispelar Stefanelli. Först den där perfekt tajmade löpningen av Henok Gojton som gjorde det lätt att lyfta in bollen. Och sen en känslig liten touch bara. Lindqvist kan lyfta in många AIK-are där borta. Och titta vilket skott! I mål! Bowie tillbaka. Ja, Kristoffer Olsson är igenom! Och vilket mål han gör! Det är 2-0 AIK.